På 106 landskamper så har Lotta Schelin gjort 45 mål. Och under dagens träning är det japanska kameraögon som följer varje steg som hon tar. I våras blev hon för andra året i rad mästare i Europa med sitt Lyon. Nej, men hon är ju jätteduktig och i fint slag. Gjorde en fantastiskt fin match mot USA och ser lika pigg ut här på träningarna. Det är ju en världsklassspelare. Hon är jätteviktig att ha en så pass bra toppforward. Det är ju, sätter ju skräck i motståndarnas backlinje. Så många faller ju undan tidigt för att de är rädda för hennes speed, vilket gör att det öppnas andra ytor för oss. Så att hon är viktig i många detaljer i vårt anfallsspel. En nyckelspelare som ännu inte känner någon OS-press. Nej, men alltså jag känner mig ganska trygg. Det känns ganska lugnt. Jag ska väl liksom, jag har försökt att liksom gå ner i alla fall mentalt lite sådär och bara få vila skallen lite. Så att jag försöker vara lite lugn, och sen den 8 juli då kör man igång igen. Och då är det bara att träna på lite tuffare nu under period och liksom komma på nya upp i toppform. Sådär. Så att det känns jättebra, och jag känner liksom att jag har en ganska hög lägstanivå för stunden. Så att jag litar på den. Dennebys problem är inte anfallsspelet, det är försvarsspelet. Det var ju vårt stora adelsmärke under sommaren förra året att det var riktigt, riktigt tufft. Man fick jobba hårt för att göra mål på Sverige. Men man skulle ju ljuga om man sa att det inte gör ont att släppa in mål. Så är det naturligtvis. Framåt kommer det att handla om en frisk Lotta Schelin. Peppa peppar, när man är skadefri också så kan man ju hålla den kontinuiteten, och det gör ju otroligt mycket. Så att det är klart att det känns bra. Vilka förväntningar har du på OS? Alltså höga förväntningar självklart, det måste man väl ha, speciellt med det VM:et som vi genomförde förra året. Hur mycket längtar du efter en OS-medalj? Ja, det hade varit fantastiskt. Det hade varit riktigt häftigt. Kröna den här säsongen med en OS-medalj, det hade varit drömmen.